Det är länge sedan jag har sett dig måla. Jag tycker det är svårt just nu. Det där är inte konst. Jag tror att fröken Jansson ledde mig vid näsan. Jag tror att livet är ett underbart äventyr. Jag ska utforska alla dess kring lekroga. Har du någonsin kysst en kvinna? Vad är det här? Det är morgon. Men så kall så allt hon rör vid fryset i is. Tycker du om mina tavlor? De är fina. Men de där är speciella. Jag har ingen annan man än du. Och jag har ingen annan kvinna än Vivica. Visst är det fantastiskt att Tova har gjort det där fina konstverket. Mottagande har varit fint. Du kastar bort din talang och tid på fel saker. Men hon ska inte ge upp. Jag kommer aldrig att ge upp.